Jag heter Viktor Helm och är 22 år. Jag är uppvuxen i Johansfors utanför Emmaboda tillsammans med mina två bröder. Jag heter Rasmus Helm, 19 år gammal, fyller 20 nu i mars. Ja, mitt namn är David Helm, jag är 25 år gammal och kommer från Broakulla. Rasmus, han är intresserad av det så han är duktig på det. Rasmus är bäst på att laga mat. Det måste jag säga att jag tycker det är roligt i alla fall. Rasmus, han är en jävel på sånt. Inte jag. Jag har tur i kärlek och otur i spel. Jag vinner alltid skitgubbe. Viktor får skriva flest autografer. Viktor är ju tjejfavoriten, så det blir nog Viktor. Det får nog jag göra faktiskt. Jag kan inte ens vilket flygplan. Ta bort den här. Men man måste ju ta bort den här handen. Nej, då får vi se hur det går. Du får kasta bort vad som det är. Nej, får göra ett besök. Du har tjuvtittat inte på oss nu. Nej, du får fan jag komma på ett eget flygplan. Jag ska göra en helikopter. Gör det. Spets måste jag vara i alla fall. Det börjar så det. Så det gör du med. Ja, men jag har vikit en gång innan. Ja, jag med. Men titta inte på oss nu. Nej. Det här kommer gå så jävla långt. Se det på ditt redan. Alltså, modern klassiker. Nu måste jag fixa vingarna lite bara, för det här kommer inte flyga så över långt alls. Men vi ska inte säga för mycket. Du kanske har kommit på en ny. Jag tror inte det. Nu gör vi lite. Nu jävla. Det kommer att stötta dig, tror jag. Tog. Men. Var är du? Jag är Bernadette. Det är motvind. Har du ett jas? Jag har. Ah! Jag tror att jag kommer. Med mitt fila. Fy fan, vad dåligt. Överlägset. Det var de fina veke upp vingarna. Nej, det var det bäst vind. Mitt funkar inte riktigt som jag har tänkt. Ett riktigt ja, sa du. Aj, aj, aj. Nej, det var lätt. Ja, titta vad långt mitt kom. Det var en lätt seger. Ja, det var en meter ifrån. Eller hur? Man får inte